välkomna till det mystiska Karibien. Ni ser inte ut att vara härifrån. Ikväll ska ni få höra en historia om skatter och pirater och mörk magi. Mörk magi är lite av min specialitet, förstår ni? Allt börjar här på hamnkrogen Skummet och Rasket. En plats med sin alldeles egna sorts charm. En sak ska ni veta. Att även råbarkade pirater som dessa kan bli rejält uppskrämda av en gastkramande spökhistoria. För i dessa farvatten går nämligen legenden om den fasansfulla spökpiraten LeChuck! LeChuck? Ja, LeChuck. Jag har hört att han varken äter eller dricker utan lever på dödligas rädsla. Jag har hört att han studerar mörkrets konster under en häxa. Jag har hört att han är dömd att för evigt segla de 7 haven i en fruktlös jakt på sin älskade. Fruktlös? Då får han ju skörbjugg. Tyst med dig! Ja, delen om häxan är sann. Det var jag som lärde LeChuck allt om andar, pakter och mörka dåd. Han var en ytterst begåvad student, men hans begär blev för stort och han ville bara ha mer makt och mer rikedomar och mer pengar och mer. Och jag blev tvungen att kasta ut honom, och jag borde ha förstått att han skulle fortsätta att studera på egen hand. Jag har hört att han blev förrådd av en av sina närmaste. En dag när han stod vid rodret var bam! Kniv i ryggen! Men LeChuck, han var så genommått och rutten att hans kropp föll ihop och hans osalige ande fortsatte som om ingenting hade hänt. Ja, så var det. Men jag visste att någon skulle ha ihjäl honom förr eller senare. Tyvärr så blev han bara värre som spöke. Och som hans forna läromästare så känner jag att jag borde göra någonting åt det. Det sägs att han är osårbar för vanliga vapen, men att vigvatten håller honom borta. Jag har hört att han har gömt sig själv i en amulett så att han kommer tillbaka även om han skulle dö. Men han är ju redan död. Ja, alltså om han dör en andra gång då. Jag är alldeles för gammal och skröplig för att ge mig ut på några äventyr. Så jag rådfrågade andarna. Och vad sa de då? De sa att ödet var på min sida. Att en ung man är på väg hit. Och han vet inte om det än, men han ska hjälpa mig att göra slut på LeChuck en gång för alla. Vänta. Jag känner att det är andar i rummet. Men där är ni. Vad bra att ni är här. Ni förstår, ynglingen som snart kommer att vara här kommer att behöva hjälp, tro mig. Så om han verkar fundera så behöver ni knuffa honom i rätt riktning. Helt enkelt ge honom lite förslag. Mais oui. Då så, då kan spelet börja. Hej, här är jag. Jag är Guybrush Threepwood. Guybrush Threepwood? Ja, så heter jag. Jag har kommit hit till äventyrsön, för jag tänker bli en pirat. Från alla spännande historier om guld och silver och Long John Silver, så har jag förstått att mitt öde måste vara att bli en pirat. Jag är någorlunda stadig och väldigt kavat. Ja, jag ska segla jättelångt och lite till. Hej ho! Jag ska lära mig att äta saltad sill. Hej ho! Jag ska hitta alla skatter som ingen hittat förut och göra nya kartor, gräva ner dem igen. Här kommer Kapten Threepwood med kanoner och krut, den mest fruktade piraten som ni inte har hört talas om än. Ni undrar om pirattugget
kan jag tuggat. Ja, jag har pluggat. Så skota hem och dra. Jag kan huggare och klyvare och tåg. Och jag kan säga jag lägger an och brassa på. För jag ska segla dit där ingen annan vart. Hej hå! Jag ska bli sjöröveriets Bonaparte. Hej hå! Ni kommer aldrig glömma att ikväll var min debut. Piratlivet är härligt, ja det har jag på känn. Här kommer Kapten Threepwood med kanoner och krut. Den mest fruktade piraten som ni inte har hört talas om än. De verkar inte bry sig om mig. I den här takten kommer jag aldrig att bli en berömd pirat. Oj där! Du är ny här, eller hur? Ja, jag kom in och presenterade mig alldeles nyss. Lyssnade du inte? Nej, det märkte jag inte alls. Men du spelar ju till när jag sjöng. Jag tänker att det var du som sjöng till när jag spelade. Okej. Hur blev du pirat? Jag föddes på ett skepp, grabben. Du är knappast en landkrabba som du skulle klara av. Att födas? Lär dig dricka grogg innan du snackar om att bli pirat. Eller snacka med en kapten eller något. Jag är bara styrman. Det blev visst svårare än jag hade tänkt mig. Lära sig dricka grogg. Eller prata med en kapten. Vad ska jag göra? Nu har ni chansen. Det var det här jag pratade om. Vad ska han göra? Prata med kapten. Grogg! Jag borde lära mig att dricka grogg, det sa han. Här har vi bara. God afton! Vad får det lov att vara? Ge mig en grogg. Nej, vänta. En dubbelgrogg. En dubbel grogg åt bästa herr... Threepwood. Guybrush Threepwood. Den mest fruktade piraten vi inte hört talas om än. Det var någon som lyssnade. Ja, jag lyssnar alltid på mina kunder. Det är bra för affärerna. Men jag säljer ju också mer än bara grogg. Hade herrn velat se mina varor? Ja, varför inte? Utmärkt! För du ser, jag säljer ju inte bara vätskor. Utan även väskor. Se till exempel på den här utmärkt praktiska saken. Äkta läder. Bara 3 dubloner. 3 dubloner. Jag har 5. Behöver jag en väska? Ja, den ser praktisk ut, men det kan knappast vara äkta läder. Du får 1 dublon för den. Ja, herrn är en hård affärsman. Men min yrkesstolthet kräver att jag inte går lägre än 3 dubloner. Jag kan tänka mig att möta dig på 2 dubloner. Och jag kan tänka mig att möta dig på 3. Bara om jag får groggen på köpet. Ja, du verkar ju inte riktigt tycka om den, men låt gå. Jag är bra på det här. Se där, ja. Och välkommen åter till Stans vätskor och väskor. Vad ska jag göra nu då? Jag borde prata med kapten, sa han. Men vem av dem är kapten? Ursäkta. Vet du vem av de 3 som är kapten? Ja, visst. De är kaptener alla 3. Det är kapten Rödskägg, kapten Finskägg och kapten Lösskägg. Ohoj där, era sjöbussar. Jag har bestämt mig för att bli en tvättäkta pirat, precis som ni. Är det här jag lämnar in min ansökan? Pirat! Du! Precis som vi. Ge upp pisen, du har ingen chans. Kan du stå längst ut på rånocken och kasta åran till besättning medan vi jagar handelsbrygg i full storm? Kan du hitta glömda skatter med hjälp av en halv karta och en kompass som inte pekar åt norr? Kan du ens fäktas? Jag kan hålla andan i 10 minuter. Åh, det ser jag gärna!
Där jag har tröttnat! Men ni kan väl ge mig en chans. Jag har drömt om att bli pirat sedan jag var liten pojke. Åh, det kan inte ha varit så värst länge sedan. Jag har faktiskt skägg. Nämen! Men jag kan väl få visa vad jag går för. Jag kan säkert göra alla de där sakerna ni sa. Du, så du Vad tror var du det? kan fäktas? Ja. Vad sägs om att utmana fäktmästaren Karla på den karga kobben? Och vinna, naturligtvis. Naturligtvis. Självklart. Vidare kan du säkert hitta skatten som den här kartan leder till. Den har jäckat mig i åratal, trots att den ska finnas här på ön. Absolut. Och visst skulle det ingå en kompass? Ja, en särskild kompass som inte pekar åt norr. Jag förstår. Nu pekar den inte åt norr. Och din utmaning, kapten... Rödskägg, vad tror du? Ja, Det handlar om det äkta piratlivet. Att stjäla, att röva och ta. visst. Jag jagar en andelsbrigg i storm var det. Jag kan vara lite snäll då. Det är som att jag snor något dyrbart från någon här på ön. Så till exempel från guvernör Marley. Guvernören, oj. Är han lite skraj nu? Jag menar guvernören. Oj, han blir ett lätt byte. Så var det allt. Besegra fäktmästaren, hitta skatten och stjäla någonting från guvernör Marley. Precis. Och om du återvänder hit efter att ha utfört dessa 3 utmaningar, Med bevis. då utropar vi dig till pirat. Pirathedersord. Pirathedersord. Ursäkta. Sortera här lite. Ja, jag kan ha plockat på dig en massa konstiga grejer. Men visst är det mysigt nu när du har plockat på dig så mycket att du har någonstans att ha dem. Ja. Herr Freewood förresten. Damen lämnade en lapp åt dig, ser du. Vilken dag? Ja, hon var här. Såg jag inte. Så står det här då. Möt mig uppe på kullen vid midnatt. Signerat en hemlig välgörare. Så mystiskt. En sån tur. Jag går dit med en gång. Vad vill ha med honom då? Var har rommen tagit vägen? Har du stulit den och sålt den bakom min rygg igen? Murray. Vänta. Shh. Nu är han snart här. Hallå, bor min hemliga välgörare här? Ja, visst, mon ami kom in. Hej, vilket mysigt ställe du har. Ja, visst är det. Det är lite trångt men mysigt. Och du måste vara Guybrush Threepwood. Den mest fruktade piraten som ingen har hört talas om. Så du har hört talas om mig? Men jag hörde din sång förut. Ja. Och du ska veta att bli pirat kommer inte att bli så lätt för dig. Nej. Det här kommer bli en utmaning alltså. Jag väljer 3. Så jag ska hitta skatten och besegra fäktmästaren Oho. och stjäla någonting från guvernör Marley. Vet du ens var du ska börja? Nej. Och den här kartan ska jag säga, den är inte särskilt tydlig. Stig upp ur, gå 3 steg rakt. Hur ska man ens läsa den här? Du har tur. Jag råkar nämligen vara öns skickligaste trollkonstnär. Åh. Låt mig demonstrera. Skattjakt eller fäktning? Vad menar du? Det är nämligen så att du måste göra alla prövningarna någon gång. Så det spelar ingen roll vad du börjar med. Så, skatt fäktas.
Vilken ska jag börja med? Fäktning! Vänta lite. Ska jag börja med fäktningen? Ja! Eller med skatten? Ja! Fäktningen. Då så. Då ska vi se. Jag måste koncentrera mig. Andarna är med. Skatten, nej. Karjakobben ligger på öns norra sida. Fast det kan ju vem som helst tala om för dig. Men jag ser att den här utmaningen kommer du inte att vinna med din styrka utan med din list och din vassa tunga. Ja, men jag måste fortfarande skaffa ett svärd, va? Ja, visst. Men jag ser också att du behöver den här. Och den här. Så. En citron och en gummikyckling med en talja på. Ja. Jaha. Vänta lite här, varför hjälper du mig egentligen? Jag har mina skäl. Ja, Mystiska skäl. ja. Tack så mycket för hjälpen. Monsieur Tripwood, kom ihåg att när du har klarat av första prövningen, kom tillbaka hit. Absolut. Au revoir! Så det är snubben som ska hjälpa dig med ditt lilla köttproblem. Ja, Ja. Inte den skarpaste kniven mellan revbenen direkt. nej. Oh boy. Oh boy. Det var brant. Men wow, vilken utsikt. Se. Och där nere ligger alltså den karga kobben där fäktmästaren Karla bor. Hur ska jag ta mig ända dit ner? Det måste vara säkert 200 meter. Och var kan jag få tag i ett svärd? Det är någon sorts butik. God dag min bästa herre och välkommen till Stans vajrar och värjor. Vi har allt för att binda ihop och hugga itu. Jobbade inte du nere på krogen? Ja, jo. Men jag tröttnade och slösade bort mina talanger till gagn för de slavdrivarna. Nu jobbar jag för mig själv. Nå, intresserad av mina varor? Jag har här en 203 meter lång lina. Det var långt. Och det är inte allt. Jag har här en utsökt värja. Den har tillhört en äkta pirat. Oho. Får se, jag har 2 dubloner kvar. Ska jag köpa någonting? Vad kostar repet, sa du? Det här repet, det är 203 meter långt. Jo, men vad kostar det? Det är en dublon. Ja, varsågod. Utmärkt. Det kommer säkert till nytta. Vad ska jag göra nu? Be om kvitto. Jag ska be att få kvitto på det här repet. Jaha, så försynt. Ja. Varsågod. Rep, 203 meter. Vad ska jag göra nu? Vad kostar svärdet? Den här värjan. Perfekt balanserad. Som allting ska vara. Tången är nästan lika bred som klingan. Jo, men jag frågade vad den kostar. 3 dubloner. Du får en. Och om jag bjuder 3, Jag skulle vilja erbjuda dig 2 dubloner. då kan vi väl lika gärna säga 3. Jag skulle vilja erbjuda dig 2 dubloner, men inte ens det kan jag. Jag har bara en. Då är du välkommen åter till Stans värjor och värja igen. Vad ska jag göra?
Undrar vad det där typ. God dag. Visst är utsikten vacker här. Ja. Jag är här för att utmana fäktmästaren Karla. Du får ursäkta, men du har inte en chans. Det kommer en lycksökare som dig hela tiden och ska utmana henne. Oj. Och ingen har någonsin besegrat henne, antar jag. Nej, men de flesta får inte ens chansen. Hon flyttar ut den där karga kobben där borta för att slippa bli störd av lycksökare hela tiden. Mm. Har du försökt själv? Nej, jag gagnar mig endast åt pil och båge själv. Ja. Det är väldigt mycket lättare att lurpassa i träden på det viset, förstår du? Det är på tal om det. Har du några pengar? Inte mycket, hur så? Ja, du förstår. Jag är det svagas beskyddare. Jag stjäl från det rika och ger till det fattiga. Mm. Ja, rik är jag då inte. Det är tur för dig. Det. Men säg till om du ser några. Några rika? Ja, eller fattiga för den delen. Jag har ett byte här som ska till en bättre behövande. Jag förstår. Vad ska jag göra? Säg att du är fattig. Visa honom kontoutdraget. Jag... Kom hit. Ja. Jo. Jag sa att jag inte var så rik. Faktum är att jag är väldigt fattig. Jag och min stackare har bara en enda dublon till mitt namn. Men tyvärr, den enda dublon gör att du är tyvärr inte kvalificerad för mina bidrag. Du måste vara i exakt en fattighetsklass lägre för att kvalificera för detta. Ät upp dubloner. Det där är ju bara slösaktigt. Nej, jag bluffar. Långsiktigt sparande. Vad ska jag göra? Jag måste ju komma till ön på något sätt. Jag har ju ett rep. Det var en stilig båge du har där. Tackar. Jag är det bästa skyttet på ön. Hur långt kan du skjuta? Till trädet där borta? Självklart. Till Karlas kobbe? Det är säkert 200 meter. Vad tror du om mig egentligen? Tja, ska vi slå vad? Låt gå. Vänta, jag ska hitta en bra plats där jag ser ordentligt först bara. Ja, det här vill du inte missa. Ursäkta, skulle jag kunna få titta på den där pilen? Varför då? Ja, så det inte är en fuskpil eller så? Låt gå. Jo då, den ser bra ut. Det var på tiden. Så, säger jag just till dina dubloner. Wow! Och med en lina fastnuten också. Ja, hur kom den dit? Strunt samma. Får se, då är jag skyldig dig... Oj, det var mitt sista mynt. Nu är jag alldeles utfattig. Ta det här. Va? Det är så hemskt att se en äkta fattigdom på nära håll. Ta det och bygg dig ett nytt liv. Tack så hemskt mycket. Ingen orsak. Wow, 5 dubloner. Sånt är det. Och då ska jag bara ta mig ner. Men det verkar fasligt långt att klättra. Det kommer jag aldrig orka. Vad ska jag göra? Köp ett svärd. Nu har jag råd att köpa svärdet. Vad säger du om jag bjuder 2 dubloner för svärdet? Ja, då skulle jag ju påminna dig om att vi kom ju faktiskt överens om 3 dubloner. 2,5. Ja, jag hade ju velat se ett halvmynt. Men jag kräver 3 dubloner. Nåväl. 3 dubloner. Utmärkt. Ett nöje. Skarpa änden bortåt. Tackar. Den mest fruktade pirat. Fint. Ska jag bara ta mig ner? Men hur? Ta kyllingen.
Kycklingen jag fick. En gummikyckling med en talja på. Det är perfekt. Jag får klättra upp här kanske. Den där djävulsroten som du behöver, den ska finnas här någonstans. Det sa de. Är du säker på att de sa sanningen, Largo? Ja, de var väldigt övertygade. De skrek som bara den. Fast det kanske hade med brännjärnet att göra. Så här kanske. Hörde du? Det är någon där. Ta hit honom. Darra! För du står inför den oheliga anden själv, kapten LeChuck. Och hans styrman, Largo Lagrande. Gå och hämta djävulsroten. Aj, aj, kapten. Hej. Vad gör en ynklig liten dödlig som du på klippan där djävulsroten växer? No? Oj, titta bakom dig. En trehövdad apa. Jag hoppas att du kan leva med att ha det där som dina sista ord. Stopp där, ditt smutsiga piratslödder! Elaine, LeChuck? Är det du? det är klart det är jag. Så det är sant att du inte ens kunde dö som vanligt folk utan var tvungen att hemsöka oss stackars levande. Jag förstår att du saknade mig så mycket att du kommit för att hedra mig och slänga en ros i havet. Men nu är jag här. Ha! Fortsätt drömma. Men du har ju med dig en ros. Jag är på väg till kyrkogården för att besöka min fars grav. Då måste man ha en ros. Det låter rimligt. Alltid lika uppkäftig du. Men det ändrar sig nog när du sitter fängslad i bryggen på mitt skepp. Jag borde hjälpa till. Vad ska jag göra? Lägg dig inte i din pojkspoling. Pojkspoling, jag har faktiskt skägg. Tror du att det hjälper att sticka mig med en dolk? Jag är den fruktade spökpiraten LeChuck! Silgvatten! Du! Vi behöver ett kors. Vad är det vi gör? En liten exorcism borde göra Nej! susen. Nej! Nej! Säg efter mig. Eradicare et effugare ad Dei ecclesia. En randig hare och en eldfluga, ja det är Ekostia. Ecce crucem domini fugit partes adversai. Äckelkrusen, domino, fugitte party adversel. Tack för hjälpen. Jag trodde du var ute med mig. Är han verkligen borta? Det verkar så. Det fungerade. Jag visste att jag inte hade lärt mig alla de där ramsorna i onödan. Och tack själv. Vad heter du? Guybrush Threepwood, mäktig pirat. Förlåt, men du ser inte ut att vara varken mäktig eller pirat. Och det är inget du vill vara heller, tro mig. Jo, jag ska besegra fäktmästaren här nere. Och sen har jag 2 prövningar kvar, men efter det är jag officiellt en äkta pirat. Elaine Marley. Trevligt att träffas, Guybrush. Detsamma. Nej, den här utflykten blev inte fullt så rofylld som jag hade hoppats. Jag beklagar. Det är inte ditt fel. Den där LeChuck. Det är bara trubbel med er pirater. Ni borde ju sitta bakom lås och bom allihop. Men jag är inte pirat än. Nej, det är ju sant. Och du verkar ganska trevlig ändå. Vet du, lycka till med allt det här. Jag hoppas att du får ut någonting av det. Så, jag sprang in på dig.
Ni har ett stiligt skägg, herr Threepwood. Tack! Var var jag? Gummikycklingen. Får se. Så kanske. Så, är allt med? Jag är redo för att åka till Karla. Han pratar om någon djävulsrot. Det måste vara den här. Se, har jag mer nytta av en lite längre pinne eller en lite kortare pinne? Båda. Bäst att ta med båda. Så, allt klart nu. Väktmästaren Karla, här kommer jag! Jaha, låt mig gissa. Väktmästaren Karla, jag heter Guybrush Threepwood. Och du är här för att utmana mig på en duell? Och jag är här för att utmana dig på en duell, precis. Ja. Nåväl, låt oss få det här överstökat. Du slåss som en mjölkbonde. Så passande, du slåss som en ko. Jag tror att jag kommer vinna. Så gulligt, det kan du få tro. Du är den näst största fåntrat jag någonsin har sett. Så du har sett i en spegel att du själv är nummer 1. Du är rena banditen. Och du har knappt skägg. Säg, var fick du din titel? Ett Happy Meal eller ett Kinderägg? Du är snabb på returen, unge man. Men hur är det med världsfotarbetet? Jag såg en gång en man. Han var enarmad, enögd och helbent. Men till och med han som var 97, ja, han fäktades bättre än du. Om jag var lika ful som du är, då skulle jag också bo på ett skär. Ute i havet på en stor hög med grus. I ett skevt skavigt skjul, det kan knappt kallas hus. Skevt skavigt skjul, allitteration alla redan. Spondé. Du är en gröngöling. Så passande. Du är en mes. Du luktar illa. Det måste ha varit du som fes. Jag har tränat i hela mitt liv för denna chans. Ja, det märks inte hans. Att fäktas mot dig är lätt som en dans. Jaha, så det där är fäktning. Jag trodde du dansade vals. Ja, inte illa. Vad var du hette nu igen? Guybrush. Nå, Guybrush, det verkar som att jag får ta på riktigt. Du förstår, jag är inte vänsterhänt. Är du vänsterhänt? Nej, jag vet inte riktigt vilken som är min bästa. Men jag försöker stå vänd åt rätt håll så att publiken ser. Du ser ut som en stor krigare som krympte i tvätten. Du ser ut som något som jag vill spola ner i toaletten. Din tid är ute, jag hoppas du har bokat båtbiljetten. Av oss två så är det du som inte bär upp din del av duetten. Ett sånt snedsteg. Inte alls. Atonalfäktning. Atonalfäktning? Du verkar tro att det räcker att vifta med ditt svärd. Men det måste göras med lite flärd. Vägen till mästartiteln är hård. Du kan inte bara jobba på ackord. Jag föredrar något mer melodiöst, för det där det låter bara väldigt pretentiöst. Nära ögat. Du som har stora pretensioner kommer hit med dina nybörjarfasoner. Så du tror att du är stark och mäktig,
att du kan hålla jämna steg med mästaren i fäktning. Men förr eller senare, tuter fantasin, skulle inte ens hitta ett ring på apelsin. Jag är inte nere än. Alla som har tagit sig ut hit till min ö har slagit knut på allihop, varenda en. Du kommer snart vara slut. Du är en obildad barbar. Kom tillbaka när du har några steg med lite fart i, för jag har sett följare, tandpetare på cocktailparty. Nåd. Jag ger mig. Som vanligt. Jag hoppades nästan ni skulle slå mig där. Varför hoppades du jag skulle slå dig? Då hade ju du blivit öns fäktmästare. Och så hade alla lycksökare och skrytmåsar trott att komma att störa mig med sina utmaningar hela tiden. Jag bryr mig inte ens om titeln egentligen. Jag behöver bara bevisa för kapten Lösskägg och hans kumpaner att jag är värd att bli en riktig pirat. Och då skickar de dig hit. Ja. De här idioterna. De slår ju alla tre med handen bakbunden. Ah. Karla, Ja. jag vet hur du kan slippa bli störd av utmanare hela tiden. Verkligen. Jag skulle göra vad som helst om vi lämnar dig fred. Det är enkelt. Ge mig titeln. Om jag bara ger dig den här. Då blir alla utmanare och lycksökare mitt problem istället. Och du får njuta av pensionen. Du måste säga att det var en jämn match. Jag var inte bli utskattad. Det var mitt ord. Och om det blir tråkigt så kan du ju alltid söka upp mig och vinna tillbaka den. Du Garbers. Lycka till med resten av dina prövningar. Och sen? Ja, utdrivningen måste ha fungerat för LeChuck försvann. Den där Elaine, hon vet vad hon gör alltså. Murray! LeChuck är borta. Ja, det tror jag på så mycket jag vill. En talande skalle. Talande skalle. Jag är Murray. En ondskefull demon. Ja, ondskefull demonskalle. Han är ofarlig. Ja, ofarlig. Hitsa! Jag låter dig hållas damen. Men en dag så kommer jag tåga ut genom underjordens portar i spetsen för helvetets arméer. Tåga? Ska du... Nej, rulla! Rulla ut genom underjordens portar i spetsen för helvetets arméer. Ja, hur som helst. Jag har länge sökt fördriva LeChuck. Ja, Merci. vem var han egentligen? Varför var han ett spöke? Det var jag som lärde honom allt om ockulta saker för länge sedan. Men sedan hörde jag att han blev pirat och satte skräck i farvattnen kring Trillingöarna. Men han blev förrådd av sin älskade. Pang! Kniv i ryggen! Och med sina sista andetag så svor han en mörk ed och hämnas. Eller om det var att vinna tillbaka sin älskade. Historierna går isär. Okej, där ser man. Ja, nu får hans ande vila i alla fall. Fast med oförrättat ärende. Sörj inte LeChuck, han var en hemsk man. Och du har väl några prövningar kvar också, va? Ja, precis. Får se, jag ska hitta skatten och stjäla någonting från guvernör Marley. Men du, hon som hjälpte dig med LeChuck-problemet, var det Elaine hon hette? Ja, hur så? Ja, inget speciellt så, men skatten var det. Okej, då tittar vi här. Hur kom den? Jaha, så det säger du. Och du också? Ni kan inte prata i mun på varandra. Nej, men nu får sluta. Och du, nej. Ja, det är så många andra som vi pratar om den här skatten. Ge mig kartan. Merci.
Vad gör du? Ta det lugnt, det är bara ett märke. Men har den inte en egendomlig form? Ja, vad skulle du säga att fläcken ser ut som? Det säger nog lite mer om mig än om själva fläcken. Men hur som helst. Skatten finns på kyrkogården. Kyrkogården ligger mitt på ön. Ta med dig denna symbol. Den kommer att visa dig vägen. Och vad sa du? Du sa ja. Du ska också ta med dig den här. Tack. Ja, en liten flaska. Så. Du är verkligen en mystisk välgörare. Men tack så mycket för all hjälp. Varsågod. Jag förstår inte varför du hjälper den där pajasen. Du har ju fått det du ville. LeChuck är borta. Har du aldrig hört talas om tacksamhet? Fast det är klart, du har rätt. Ja, så är det. Vadå? Jag tror inte heller att vi har sett det sista av LeChuck. Nu ska vi se här. Här är det, här är det. Här vilar LeChuck. Ingen tyckte om honom. Ja, din filakterium, din själamulett här. Jag hoppas det här fungerar. Annars kommer han att döda mig. Jaha, här var ju muntert. Jag får se. Skatten skulle finnas här, sa hon. Stig upp ur. Gå 3 steg rakt. Ta 1 steg till. Vänd dig åt. Och den här symbolen här är inte heller särskilt tydlig. Jaha, Ska man vad läsa är det här? du här för då? Jag är här för att sörja. Jag sörjer min vänna moder. Din vänna moder, den fruktade piraten LeChuck. Va? Nej. Oj. LeChuck, ligger han här? Ja, jag begravde honom själv. Men det sägs att hans osaliga ande vandrar över ön skumma nätter som den här. Ge dig av bara. Det är bäst för dig själv. Men kan jag inte bara få lägga en ros på min mors grav? Kan du väl? Jag ska bara hämta min ros. Gör det du. Jag vill komma in på kyrkogården på något sätt. Jag har ju en ros. Ja, den var fin. Hon blir nog glad. Var jag inne på kyrkogården? Men var kan skatten vara? Säg till om du behöver hjälp med att hitta något. Tack, jag tittar på egen hand. Där är ju han igen. Goddag. Men god dag min bästa herre. Välkommen till Sterns gravar och gåvor. Vi har allt för ett besök hos de bortgångna. Vad sägs om en blomma? Ett ljus. En spade för att gräva upp din farfars guldtänder. Vad tar du för en blomma? En dubblon, min bästa herre. Och det är ett kap för en så speciell blomma som den här. För du ser, på grund av materialet den är gjord av så kommer den ej att multna på samma sätt som en annan inferior blomma hade gjort.
Du har mycket att stå i du med alla dina butiker. Ja, det gäller att ligga i den här ekonomin. Nå, intresserad? Ja, jag har en dublon. Kastade ju den andra i en gryta. Damen. Ska jag köpa något? Spaden. Vad kostar spaden? Den här spaden. Ett prima exemplar. Se här. Handtag. Fast. Skaftet. Kvistfritt. Bladet. Äkta metall. En vanlig spade. Hur mycket? Ja, jag kan tänka mig att skiljas från den för 3 dubloner. Du får en. 3. 2. Unge man. Inte en dublon. Inte 2 dubloner. Utan 3 dubloner. För den här spaden. Du är hård, men jag får respektera det. Jag har inte 3 dubloner. Det var ju synd. Kan jag intressera dig för en blomma? Köp rosen. Ja, vi tar den. En dublon. Yes! Utmärkt. Varsågod. Så. Början på min alldeles egna bukett. Men vad ska jag göra? Det är någon sorts mausoleum. Ja, pampigt. Här ligger nog någon viktig. Men det är ju symbolen från kartan. Här ska jag nog in. Den var låst. Hittar du din grav eller? Ja, det är ju inte min grav jag letar efter. Nej, det förstås. Skulle du kunna hjälpa mig här borta med en grav? Ja, visst. Vet du hur man kommer in här? Ja, nej. Den där har varit låst och stängd så länge jag har jobbat här. Ja, och det är länge det antar jag. Ja, ända sedan jag begravde min far. Och han var dödgrävare sedan han begravde sin far. Ja, och han var dödgrävare sedan han begravde sin far. Och han var Jag tror jag förstår. Är det roligt? Det är mycket så här galghumor. Jag skulle mycket hellre slippa. Men någon måste gräva gravarna och ja, det där korset är snett, det måste jag fixa. Och den där högen med skiffersten, den måste jag flytta på också. Ja. Den ser inte så farlig ut. Nej, inte för dig kanske. Du är ju ung och stark. Jag är ju gammal. Jag måste vara äldre nu än farsgubben när han gick i graven. Och då har jag ändå ingen som kan begrava och ta över efter mig. Vill du ha hjälp med stenen? Det vore väldigt vänligt. Den ska dit bort. Absolut. Ja, oj. Vad raskt det går för dig. Men så har du ju så långa ben också. Det var underligt ut. Kanske kommer till nytta. Så, var det allt? Oj. Ja, det gick fort. Du ska ha en liten slant för besväret. 5 dubloner, tack så hemskt mycket. En sån tur. Vad ska jag göra nu? Nu har jag ju jättemycket pengar. Välkommen tillbaka. Vad tar du för ljuset? Ljuset, 1 dublon. Taget. Vad tar du för spaden? 3 dubloner. Taget. Utmärkt. Har du något mer? Ja, nej, inte precis just nu, men du är alltid välkommen tillbaka till Stans gravar och gåvor. Vad kostar hörnsatt? Den är bortom pris. Jag kan erbjuda 1 dublon. Det är en förolämpning. Så. Jag har en spade. Men jag vet inte var jag ska gräva. Jag tror jag får ha lite mer precision när jag gräver, annars kommer han bli sur.
Är det någon där? Ingen där, vad bra. Okej, jag kommer. Det är en skiffernyckel. Får se. Usch, vad dammigt. Det här var en sorts sarkofag. Aha! Hallå där? Hej. Jag kan förklara. Okej. Det här är ett ben. Nej, jag orkar inte. Det är till en av prövningarna. Vad för dig hit? Min far ligger här. Själv? Och bara en skattjakt. Ja, annars skulle jag inte gå hit. Inte så förtjust i skelett och dödskallar. Nej, precis. Skulle inte du bli pirat? Jo. Vet du, egentligen borde jag ta fast dig. Lämna över dig till vaktkapten. Jaha. Ja, du kan ju försöka. Kom igen, så läskig är jag inte. Bakom dig! Det är LeChuck. Jajamän! Det är den odöde fasan, kapten LeChuck. Hans styrman, Largo Lagrand, till er tjänst. Snälla, bäste herr kapten LeChuck, var barmhärtig. Jag är bara en sorgsen gammal man. Jag har inte något... Vi är här för att hämta en sak i en av dina gravar. Ja. Du gör bäst i att hålla dig undan. Om du inte vill veta vad en av dina gravar skulle kunna innebära. Genast? Kolla, kapten. Det är ju snorvalpen igen. Jaså, minsann. Så trevligt att springa på dig igen. Nöjet är helt på din sida. Låt honom vara. Elaine, min kära. Jag kan inte tro att du skulle vilja ha en vikling som den där. Ha! Tror du det räcker att skjuta honom med en pistol? Han är den fruktade zombiepiraten LeChuck. Elaine. LeChuck. Du är faktiskt ännu mer motbjudande än jag minns dig. Ditt otacksamma kjoltyg. Sopprot. Arg bigga. Saknar inte du också hur det var när det var vi två tillsammans på de 7 haven? Jo, visst. Men det går över så fort jag ser på dig. Men du gjorde det här! Vad tänker du göra då? Du kan inte lura mig att falla för dig igen, LeChuck. Är han bunden? Som en kassler. Bra. Dolken jag behöver finns i sarkofagen där inne. Gå och hämta den. Aj, kapten. Och jag? Du och jag ska begrunda min tomma grav en stund. Jag vill att du ska lära dig att inte ens döden skiljer oss åt. Huvudet. Jag kommer aldrig träffa huvudet ända härifrån. Kapten, jag har hittat den. Bra.
Ja. Så skjuter man en zombie. Kan du dö på riktigt den här gången? Kapten? Så, var var vi? Du sa att du kanske borde ta fast mig. Ja, nu är ju jobbet gjort. Nej, det är klart jag tar loss dig. Och tack för hjälpen. Igen. Ja, det är bara trevligt att springa på dig tycker jag. Ja, jag känner likadant. Vi kanske skulle göra om det. Ja, jag hoppas att vi slipper springa på den här LeChuck-filuren en tredje gång. Ja, vad sägs om att ses utan att behöva slåss? Inga prövningar, inga odöda pirater, utan bara en middag. Imorgon kväll, nere i hamnen. Gärna det. Under tiden får jag önska dig lycka till med vad det här nu är. Tack. Jag vet att du inte tycker om pirater. Nej, det gör jag inte. Men vem vet? Du kanske inte är som alla de andra. Var var jag? Visst ja, jag hade just fått upp locket på den där sarkofagen. Jag borde se om det finns något mer där inne. Ja, men titta här. Här var någonting. Okej, får se. Graven, fram, baka ost. Fram, vänster, bak, höger. Den blev jag inte klokare av. Vad ska jag göra? Ta blomman. Han märker ändå ingen skillnad. Åh. Det är ett praktiskt rep. Men det var väldigt opraktiskt förpackat. Jag tror jag kan göra bättre. Jo då, så ska det se ut. Sälj repet för hela 3 dubloner. Jag har ett rep här. Så bra. Som, ja det är så att min livssituation har förändrats så jag har kommit fram till att jag inte har så stor nytta av det här repet. Så jag undrar om en händelsevis gör återköp. Ja. Jag har kvitto. Det är 203 meter långt. Ja, jo, det verkar ju vara i originalförpackning. Ja, låt gå med kvitto. Oj, 3 dubloner. Ja, nu försade jag mig, men ärligheten kräver att jag påpekar att det kostade bara 1 dublon. Utmärkt. Ja. Du ska ha den. Du ska ha... Jag fick 1 dublon. Ja, men då så. Jag tror bra koll på sina räkenskaper den där. Vad ska jag göra? Sälj en blomma. Begå skattebrott. Om jag ska begå skattebrott måste jag hitta skatten först. Jag tror inte jag kommer någon längre vart med den där affären. Vad ska jag göra? Ta det där korset. Spaden är ju väldigt tung att släppa runt på, men för all del, jag kan gå runt med den resten av den här scenen. Kors. Det hade ju kommit till nytta under exorcismen. Varför inte? Sätt ihop kakbitarna. Ja. Jag har hittat... Det står ju saker på de här. Graven stig upp ur... Nej. Stig upp ur graven. Gå 3 steg rakt fram. Ja. Okej. Det här måste vara graven då. Stig upp ur graven. Gå 3 steg rakt fram. Ta 1 steg tillbaka.
Vänd dig åt ost. Ta 2 steg fram. Vad tittar du på? Han får du ursäkta. Vad är det du gör för någonting? Jag försöker följa den här kartan. Men ja, den som skrev den var inte ute efter att göra det lätt för mig, kan jag ju säga. Ja, han ser åtminstone väldigt dråplig ut med de stora kliven hit och dit. Vadå? Det vet väl vem som helst. Om det står ta 2 steg framåt på en skattkarta, då är det väl sådana här steg som gäller, eller? Ja, han måste ha följt många skattkartor i sina dagar. Nej, det har jag väl inte. Men jag har tänkt en del på det. När jag blir pirat så kommer jag ju gömma egna skatter och göra egna kartor så jag hittar dem igen. Det är som en minnesanteckning och det är svårt för någon annan att följa den, för de vet inte hur jag tänker. Ja, eller hur långa ben du har. Nej, precis. Tack! Jag måste ju ta lika långa steg som han som skrev kartan. Ja. Och jag vet hur långa ben han hade. Sådana steg ska man ta. Okej. Så stig upp ur graven. Gå 3 steg rakt fram. Ta 1 steg baka. Vänd dig ost. Nej, vänd dig åt. Det här var väldigt krångligt när man höll i spaden samtidigt. Ursäkta, skulle du kunna hjälpa mig här? Ja, självklart. Men vad? Jag försöker läsa här, men de glider isär och ihop och så tappar jag bort vad jag är. Om du läser högt och så går jag precis som du säger. Ja, nej men det ska väl gå vägen. Det låter riktigt roligt. Ur graven, gå 3 steg rakt fram. Ta 1 steg tillbaka. Vänd dig åt ost. Vänster fot ska framåt. Höger fot åt vänster. Höger fot åt vänster. Ja, sen 1 steg tillbaka. Sen höger fot åt höger. Då är jag tillbaka där jag startade. Jag läser och du följer. Visst är det du vill. Du får lära dig stegen, för då kommer en gång till. Framåt vänster. Framåt vänster. Bakåt höger. Bakåt höger. Så framåt vänster, bakåt höger. Ja, precis. Framåt vänster, bakåt höger. Framåt vänster, bakåt höger. Framåt, bakåt, vänster, höger, hoppa! Ducka! Paus! Vadå? Har du dålig kondis? Nej, men jag kommer ju ingen vart. Så kartan lyder, det tror jag. Okej, då fortsätter jag då. Ta 1 steg åt höger. Sträck vänster arm ut. Gå och ställ dig på den punkt som är rakt under där armen tar slut. Hoppa fram, 3 hopp och 2 och 3 stopp. Snurra runt där du står. Och sen får du se upp med hur det går. Vänster, 1, 2, 3, helt om. 1, 2, 3, vänd höger. Och gå 3 steg framåt, 1 åt höger. Gör helt om och gräv. Ja, precis, gräv där. Hittar du något? Nej, inte än. Är det Här kanske. Ja? Här är någonting. Det är Vad är det för något? något tyg. Va? Jag hittade en skatt och allt jag fick var den här t-shirten. Det var som fan. Jag säger bara, jag tror inte han är tillräckligt brutal och hänsynslös för att verkligen ge slut på LeChuck. Nej, men du tror ju aldrig att någon är tillräckligt brutal och hänsynslös överhuvudtaget. Hade du bett mig om hjälp istället så hade jag slitit sönder LeChuck med mina bara händer. Ja, med dina bara tänder menar du? Hallå? LeChuck var inte död. Han var en zombie den här gången. Men det är lugnt, för Elaine sköt honom. Ja, vad var det jag sa? Jag hoppas att det var i huvudet. Ja, såklart. Vad tror ni om oss? Skjut alltid odöda i huvudet. Värst vad finkänslig ska vara då. Och imorgon kväll,
Så ska jag på middag med Elaine. Säg mig den här, Elaine. Vad ska ni göra? Ja, vi ska äta middag. Jag vet inte. Det är lite nervöst. Vet ni något bra ställe nära hamnen? Men du, den här Elaine. Ja. Tycker du om henne på riktigt? Ja. Eller, ja, vi har bara träffats 2 gånger. Men hon är rolig och häftig och bra på att slåss. Och, Du är lite förälskad, va? Nej. Men du, jag tror att det är helt rätt att ni bara går på middag tu man hand, bara ni 2. Så var bara dig själv och visa att du är intresserad av vad hon har att säga och matcha bältet med hatten. Och om du hittar en midnattsblå rock någonstans så kan det vara helt rätt också. Men framförallt, tvätta dig under armarna. Äsch, det låter ju mesigt. Du borde demonstrera din hängivelse genom att begå ett riktigt ondskefullt dåd i hennes namn. Va? Nej. Jo, du kan tända eld på ett fartyg. Och när kruturken far i luften så kan ni sitta på bryggan och hålla handen medan ni tittar på fyrverkerierna. Vet du, jag tror faktiskt inte hon skulle gilla det. Äsch, vadå? Båda era dejter har ju bestått i att döda en pirat. Men, vad sägs om att stjäla något då? Tack för påminnelsen. Jag har ju en utmaning kvar. Jag ska stjäla någonting från guvernör Marley. Jag kan göra det i natt. Guvernör Marley, det är det stora huset som ligger längst upp på Storgatan. Du kan inte missa det. Tack. Har du några fler ledtrådar? Nej, jag tror att du har alla bitarna. Du ska bara pussla ihop dem. Mystisk som alltid. Men tack så mycket för all hjälp. Guvernör Marley alltså. Elaine Marley. Ja, som sagt, inte vassaste kniven i lådan. Eller mellan revbenen. Requiem aeternam, dona eis Domine, et lux perpetua, luceat Dei, requiescat in pace. Han härjade på världens hav. Han fruktades i varje hamn. Nu vilar han i djupan grav. LeChuck var hans namn. No, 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 no. Låt mig berätta om en ung pirat, en spirande kärlek och en brinnande hat. Låt mig berätta om en trolös brud och ett avtal med en gud.
En gång i tiden gick en yngling naiv och närde en dröm om ett sjöfararliv, så han mönstrade på ett sjörövarskepp för att om livet som skurk få ett grepp. Han växte sig stor och fick sjöfararben. Snart var han redo att bli en kapten. Legenderna spred sig i varje hamn. Kapten LeChuck var hans namn. Hej, hi, hej, ho. Sjörövarens själ kommer aldrig till ro. Livet är farligt och havet är brett. Sjöfara måste sjöfara bäst. Stormar och oväder och orkan. Måste vara smart om du ska vara pirat. Hej, hi, ho, ho. 15 gastar på drömmars land. Livet på havet är hårt som vi vet, fullt av våld och av brutalitet. Läran om svartkonst blev användbar när alla hotelser blev till allvar. Och spöken fördrivs och besvärjs ibland. Zombier fastnar så ofta på land. Som är själv Poseidon, här sluter en pakt. Och detta har gett mig en fruktansvärd makt. Jag är åter från döden en tredje gång. Så kom och stäm upp i en hiskelig sång. För kapten LeChuck, blås trumpet och trombon. Nu är jag en havsdemon. Havet var grått och himlen med. På en dödskande ö hade jag gjort entré. Vad skådade jag då jag stigit i land? Ett tempel av marmor på öns norra strand. I templet ett altare, också av sten. Från altaret stråla ett underligt sken. I ljuset en stenstod med ovanlig form. Och den talade till mig med en kraft så enorm. LeChuck, jag har sett dig, du har ett starkt driv. Så nu vill jag ge dig ett evigt liv. Blodsoffer är allt som krävs från din part. Vad svarade du? Jag sa ja såklart! Hej, sjörövarens själ kommer aldrig till ro. Hej, hi, ho, ho. 15 gastar på drömmars land. Och nu går det fort och se innan jag dog. Jag träffade en flicka som mig bedrog. Jag tänkte att hon kan nog bli min fru. Men se på mig! Se på mig! Se på mig nu! Ett knivhugg i ryggen är allt vad jag minns. Och sen dess är jagandet allt vad som finns. Jag ska hitta min älskade, hämnas mitt mod. Och den största piraten som levat på jord ska för alltid besjungas och kobbar och skär. Han ska segla runt jorden med den han har kär. Han ska skatter och rikedom som finns att få ska delas av oss två. Hej, hi, hej, ho. Sjörövarens själ kommer aldrig till ro. Hej, hi, ho, ho. 15 gastar på drömmars land. Men Largo, berätta, vad är det som hänt? För minnet är suddigt sen jag återvänt. Du försvarade ett spöke. Ja, det minns jag väl. Men 2 exorcister drev ut din själ. Jag grävde dig upp i den slammiga din. Som en zombiepirat. Du var likblek i hyn. Sen kom de tillbaka. De visste på. Och ett skott mellan ögonen sänkte dig då. Det relevanta i fåniga nöt. Vem läste latinet? Vem var det som sköt? En var en kille och en var en tjej. En hette Guybrush, den andra Elaine. Jag kan inte tro det. Det är inte sant. När du fabulerar, din vidriga fjant. Det skulle hon aldrig. Nej, inte mot mig. Och nej, eller Largo, där misstar du dig. Men unge herr Guybrush, nu kan det vara han. Jag hämnden är ljuvlig, en unge man. Jag ska hitta min älskade, hämnas mitt mod. Den största piraten som levat på jord ska för alltid besjungas på kobbar och skär. Och världen ska glömma vem Guybrush är. För vi tycks göra nu comeback. Den stora piraten kapten LeChuck! Havet är hej, hi, ho, ho. 15 gastar på drömmars land. Diskett 2. Den har ju jag. Ja, men så hämta den då! Det kommer nog ta en stund. Då tar vi paus, 20 minuter. Utgå! Nej,